Hårssjön ligger nordöst om Kållered, men vi tog oss ner till sjön ifrån Mölndalsvägen i norr. Sedan gick vi från den lilla parkeringsplatsen längs med sjöns västra sida förbi Fågeltornet och ner till Hökekärr. Sedan samma väg tillbaka igen. Jag tippar på att det är mellan 1,5 till 2 kilometer ner till Hökekärr. Drygt halva sträckan går man på grusväg. I bakgrunden kan man se den lilla parkeringsplatsen där vi trängde in oss ihop med 3 andra bilar. Men jag gissar på att det skulle nog få plats en bil till. Han får vatten. Datumet var den 29 mars 2015 och det var redigt blött i terrängen efter ihärdigt regnande under mars. Till höger i bild ser man Fågeltornet. Hårssjön är en populär fågelsjö. Hit söker sig många ovanliga fågelarter. Fler än 150 fågelarter har observerats här. Sjön är endast 2 meter djup, vilket får många fåglar att trivas. Nu drällde det inte precis av synliga fåglar i sjön. Och ska man få syn på någon av de fåglar som fågelskådare här och spanar efter, ja, då måste man ha en kikare med redig telelins. Hur var våra fågelupplevelser denna dag då? Jo tack, förutom en väldigt vacker fågelsång bland träna så såg vi 2 svanar och 3 kanadagäss på 1 kilometers avstånd. Och så hörde vi ju gäddan plaska i vattnet. Det var så in i vassen spännande. Nu hade vi överlåtit tornet till personer med rediga prylar. Själva fortsatte vi nu stigen ner emot Hökekärr. Våra fågelupplevelser var kanske inte så mycket att skryta om den här dagen, men vi fick en fin promenad och vi hörde ju faktiskt rördromen. En fågel med ett väldigt speciellt läte. Det låter ungefär som när man blåser i en tom flaska. Och eftersom alla vet hur det låter så behöver jag inte spela upp det ljudet. På vägen tillbaka fikade vi här på bänken vid bryggan. En av bryggans ägare befann sig där ute på sjön och fiskade. Var det något mer spännande som vi fick uppleva denna dag? Oh ja,